Ett minne. Det allra första. Det var sommar och jag hade åkt till Paris för att något skulle hända. Något, vad som helst, som var bättre än hemma. Så blev jag bjuden på en fest i katakomberna. Alltså i de stängda tunnlarna under Paris. Jag minns att vi klättrade ner i ett hål i marken under en bro. Där nere var det fullt med folk. Och du var där. Du stod vid en av eldarna och såg farlig ut. Som att du kunde få saker att hända. Jag ställde mig bredvid dig och låtsades värma mina händer. Fast jag var jättevarm. Du skrattade och senare dansade vi. Jag minns att jag tänkte, nu börjar livet. Och det gjorde det.